En annorlunda värdshusvärd. De flesta brukade beskriva Lelle som en mycket snäll kille, om än inte den allra smartaste. Så det var inte utan en viss oro som Margareta, hans lärare, gick med på att ge Lelle en roll i årets julspel. En av värdshusvärdarna som skickar iväg Josef och Maria, den rollen kan ju inte vara så svår, den ska han väl klara av, tänkte hon. Det var inte helt enkelt för honom att lära sig sina repliker och komma ihåg och säga dem på rätt ställe, men han övade så mycket han orkade och han var oerhört stolt över sin uppgift. Precis lika stolt som de som skulle vara Josef och Maria. Och ingen som träffade Lelle under november och december undgick att få en inbjudan till skolans julspel. Du kommer väl till vårt julspel? Det är gympasalen 7 kvällen före julafton och jag ska vara värdshusvärd. Det berättade för han för kassörskan på ICA, för fotbollstränaren, för busschauffören och för alla grannarna. De flesta som fått en inbjudan till julspelet dök faktiskt upp, även om de inte hade barn i skolan. Gympasalen var helt packad med folk när de nervösa skådespelarna kikade ut från omklädningsrummen. Margareta hade undrat för sig själv vad hon hade gett sig in på när hon såg en blek Lelle rabbla sina repliker om och om igen för sig själv och han stakade sig och sa dem i fel ordning, men det var så dags att ångra sig nu. Men när ridån gick upp så verkade det hela som nervositeten hos de flesta hade försvunnit. Och Josef och Maria gjorde en strålande insats där de traskade vägen fram och berättade för publiken att de var på väg till Betlehem för att skattskriva sig. Men var skulle de kunna bo och hur skulle det kunna gå för Maria? Hon skulle ju föda när som helst. Nu hade de kommit fram till värdshuset och Josef knackade på. Lelle öppnade dörren med blicken fäst någonstans i fjärran och sa med hög och entonig röst: "Vad vill ni?" "Vi söker någonstans att sova över natten", sa Josef. "Ja, men här kan ni inte bo, här är det fullt. Ni får gå någon annanstans av värdshusvärlden", fortfarande med blicken någonstans i fjärran. "Ja, men vi har frågat överallt, finns det ingen plats för oss?" "Det finns inget mer rum för er här", svarade Lelle med fast röst. Men nu flackade blicken lite och för första gången tittade han rakt på Josef och Maria. Och ett tag så stod han alldeles tyst. "Ni får söka rum någon annanstans", teaterviskade fröken. "Ni får söka rum någon annanstans", upprepade Lelle. Josef och Maria vände sig om och började gå vidare mot nästa dörr där de enligt manuset skulle bli erbjudna plats i stallet. Men den här värdshusvärden hade ännu inte stängt dörren. Han stod i dörröppningen med öppen mun och tittade efter det trötta paret och pannan var rynkad av oro och tårarna på väg att rinna över. "Gå inte, Josef", ropade han plötsligt. "Kom tillbaka och ta Maria med dig." Och ett brett leende spred sig över ansiktet. "Ni kan ju ta mitt rum." När ridån gick ner 10 minuter senare var det tyst några sekunder, men sen brakade applåderna loss. Några i publiken muttrade om att det här var ett konstigt julspel, men de allra flesta gick hem med känslan av att det här, det var det allra bästa julspel de någonsin sett.